Sergeanten som 1944 ska bege sig till Budapest för att i kamp mot nazister rädda tusentals människoliv och sedan leva i ryska fängelser. Kom med mig så ska jag visa er någonting. Vi är nämligen i Budapest i Ungern och vi står på en kaj vid Donau, floden. Och de här skorna ni ser framför er här, det är bronsskor. De är alldeles hårda. Och det är en installation till minne av ett fruktansvärt mänskligt offer, nämligen under andra världskriget. Så hämtade soldater, tyska nazister, pilkorsare, judar från det internationella gettot och från det svenska skyddsboendet. Tog dem hit till stranden, radade upp dem på kajen, ställde sig där med sina dragna gevär. Bad dem kliva ur sina skor, laddade gevären, sköt dem och dumpade dem i floden. Det är samma kaj, samma plats. Det är en mycket mörk, mycket sen och mycket regnig kväll. Man har hämtat några judar, man har ställt upp dem, man har höjt gevären och är beredda att skjuta. Då hör man en bil komma i hög hastighet. Man hör hur den stannar, man hör en bildörr som slår igen och man hör steg komma ner för en trappa. Och här står han, vår huvudperson Raoul Wallenberg. Han ställer sig mitt emellan de dragna gevären och människorna som står bakom honom. Och han säger, ni kan inte skjuta mig, jag är son av ett neutralt land och det här är söner och döttrar av ett neutralt land. Och han tar fram skyddspassen som han har. Hans vapen är inte knivar och gevär och pistoler och knytnävar. Det är ordet, det talade och det skrivna. Ser honom framför er, där står han med gevären mot sig, människorna bakom. Och med sin fantastiska förmåga att övertyga och övertala så får han dem den här gången att sänka gevären. Och ger de här människorna som står bakom honom en chans till ytterligare liv. De har en möjlighet att springa tillbaka till gettot och till de skyddade boendena i svenskhusen. Jag står i matsalen, jag håller i min bricka. Runt omkring mig så myllrar det av människor, men jag känner ingen. Jag är helt ensam. Jag vet inte var jag ska sitta och jag vill inte sitta själv. Jag får gå och sätta mig själv och känner mig väldigt ensam. Plötsligt så knackade det på min axel. Där står en kille som heter Björn. Han är en av de vanliga. Han är inte tuff, han är inte farlig, han är helt vanlig. Och frågade om jag vill sätta mig med dem. Jag blev så varm för att jag hade känt mig ensam och lite rädd innan dess. Under de sista åren i högstadiet så iakttog jag hur han så många gånger stod upp mot alla odds. Han riskerade att själv bli slagen och utsatt. Och när jag såg det så blev jag så inspirerad för jag ville också vara den modiga. Och många gånger i mitt vuxna liv så har jag hamnat i situationer där jag själv har gjort saker som kanske inte är de bästa för just mig. Men de är rätt att göra och de är viktiga att göra. Vad är mod för just dig? Här läser jag ett litet stycke från farfar. Känner du på dig att risk föreligger så är mitt råd att ge dig iväg. Men du ska själv bestämma, därvid naturligtvis också tagande i betraktande vad du förlorar i nytta av att kvarstanna. Så han uppmuntrar ju Raoul till att fatta egna beslut, ja, att bestämma själv, väga för och emot. Det finns starka förväntningar och en plan och samtidigt uppfostran till självständighet och tänka själv. Mm. Ibland kan ju det bli en liten kollision. Mm. Kära mamma, vi har haft fruktansvärt mycket att göra och har arbetat dag och natt. För tillfället ser det ut som om vi skulle ha framgång med våra första försök inom ramen för den humanitära aktionen. Men vi möter fortfarande stora svårigheter och jag har svårt att tro att denna första sak ska lyckas. Här är Raouls pappa, Raoul Oscar. Raoul Oscar är en ung, han är sjöofficer. Han är äldst av kusinerna Wallenberg. Kusinerna som är då barnbarn till grundaren av SCB, André Oskar. Och eftersom han var den äldsta kusinen så hade han en otrolig press på sig att bli den som tog över banken och som drev det här framåt. Och i Wallenbergsfären har jag fått höra att man liksom... Man ska visa att man duger, det är mycket flit, man drillas i, liksom, man ska ta ansvar, man ska vara självständig och sådär. Så när han är då 23 så gifter han sig med Mai. Och sen kort tid därefter så drabbas Raoul av en aggressiv cancer. Och han dör när han är 23 år gammal. Och då väntar Mai barn och föder Raoul 3 månader efter. Så i den här svåra situationen så är ju Mai då jätteglad för sin bebis. Och samtidigt jätteledsen för hon har förlorat sin man. Så Raoul föds då som den lilla tröstaren i den här familjen. Och här kommer då Raouls farfar in i bilden. Eftersom då Raoul Oscar inte finns längre så faller ju de här förväntningarna på Raoul istället. Så han ska ju bli den då som kanske tar över banken eller som driver olika företag i Wallenberg-familjen. Älskade farfar heter den då. Den heter Älskade farfar. Han tränas ju i självständighet. Mm. Han ska ta sig till Istanbul själv. Han ska åka på språkresor själv. Är borta i flera veckor och förväntas då efter 2 veckor ungefär skriva ett brev på franska eller vad det nu är han är där för att göra. Så att han håller ju på och blir självständig. Sen blir det väldigt tydligt när han sen går emot farfar och säger att jag vill inte göra det här och jag tänker inte. Så berättar mormor att han var liksom lite sträng som storebror, men att han var väldigt, väldigt rolig. Och då brukade han imitera, han kunde imitera djur eller han imiterade en tysk soldat eller någon amerikan sådär. Och han var oerhört duktig på att teckna. Men Raoul hade ju egna hjältar, till exempel Elsa Brändström, Sibiriens ängel. Och då hade de träffat henne när hon hade kommit tillbaka från Sibirien. Och då hade både min mormor och Raoul varit helt fascinerad av henne. Hon var en jättestor hjälte. Du ska bli ingenjör. Så hette det när jag var liten. Och jag kan så väl känna igen mig i Raouls berättelse. De här förväntningarna som man har på sig när man växer upp, de kan variera från person till person. Men mina var att jag då skulle bli civilingenjör. Eftersom jag var kille så skulle jag vara tuff och hård och inte visa så mycket känslor. Med tiden så har jag funderat mycket på de här förväntningarna och på vilken person jag vill vara. Jag vill inte leva upp till alla de idealen som alla andra hade på mig. Utan jag har utvecklat andra sidor än de här förväntningarna. Har du någon gång funderat på vad du har för förväntningar på dig? Vad häftigt det är att se att en hjälte som Raoul själv har haft förebilder i form av till exempel Elsa som gjorde samma sak fast i ett krig tidigare. Den som har inspirerat mig, det är min mormor Rut. Rut växte upp i en stor familj med många barn. De var väldigt fattiga. Hon fick flytta hemifrån tidigt, runt 12-årsåldern, för att jobba som piga. Hon bildade familj, men min morfar övergav dem. Mormor kämpade alltid för att hennes barn skulle få det som hon aldrig hade fått, en riktig utbildning. Jag växte upp med mormor och jag såg hur hon försakade sig själv och åsidosatte sig för att kunna ge någonting till andra. Och det har verkligen inspirerat mig. Vem har inspirerat dig? Och får man komma ihåg att Raoul var också uppfostrad av sin mor. Hon var ju en tuff kvinna. Hon var ju en av de första som hade tagit studenten. Hon spelade bandy. Hon spelade bandy. Så hon gjorde massa saker som inte var helt vanligt. Och sen så på Lidingö där på Kappstad där Raoul är född, de var med på somrarna. Och Raoul fick springa omkring fritt för hon litade på att han skulle liksom ta sitt ansvar. Och det var ju klipper, brant och det var nära vatten och sånt där. Men, nej, men det skulle han liksom... Pappan var naturligtvis satt på en piedestal, men lite grann sådär att Raoul ber en bön och så säger han att han till pappan där på kvällen att jag hoppas att jag kan bli en god människa som far kan vara stolt över. När han var på språkresa i Frankrike så var en liten ungersk pojke som hette Laszlo. Som hade farit väldigt illa, han var liksom mobbad. Och någon gång så skulle de ut och vandra i berg och han kommer efter. Och håller på att ramla ner för ett stup. Och Raoul räddar honom. Och det är väl en sån sak man gör när man är barn. Eller när man är människa. Kanske. Men den här pojken sen växer ju upp och träffar Raoul i Ungern sen. När Raoul jobbar där. Och han är ju så tacksam för sitt liv. För han säger att hade det inte varit för dig så hade jag faktiskt inte funnits idag. Nej, han har ju rasat ner. Ja. Det är verkligen en bild på hans självständighet. För han kom ju inte hem när han pluggade i USA. Så varje sommar var han ute och reste. Och han ville se så mycket som möjligt. Så han valde att lyfta. Därför att han fick träffa så mycket olika människor. Han fick träffa en lastbilschaufför någon gång. Han fick träffa en handelsresa en annan gång. Då har mormor berättat att han använde också sin övertalningsförmåga och berättarförmåga. För han kunde säga, men du, vet du vad? Där borta finns det ett fantastiskt sånt. Ska vi inte åka dit du och jag? Så de här lastbilschaufförerna åkte ofta långa omvägar för att se någonting som Raoul tyckte att det skulle han minsann titta på. Han måste ha haft en utstrålning denna man som påverkar människor väldigt mycket. Men sen finns det en annan berättelse när han blir rånad. 4 stycken unga killar som åker i en bil och han hoppar in och känner att det här känns inte riktigt bra. Och så drar de fram en pistol och åker in i på en skogsväg och ska råna honom. Det är lite ironiskt när de rånar en ung student. Det kanske inte fanns så mycket att hämta. Men så övertalar han dem i alla fall sen att åka tillbaka till stora vägen med honom så att han kan bli avsläppt där istället för att bli lämnad i skogen. Så att han kan lyfta igen. Och när han skriver om det här sen, det var en mycket intressant upplevelse. Han tyckte liksom att det var ganska spännande. Han reste ju rätt mycket över världen. Han var i Sydafrika. Här är han i Sydafrika. Och här är han i Haifa. Jobbade på bank. Det är Nina också. Det är Nina, precis. Det är en ganska härlig bild när står och hänger på grinden där tycker jag. Det är en jättehärlig bild. Det här är vandringsklubben. De var ute och hajkade på helgerna. Han var fysiskt aktiv. Han tyckte om att röra på sig. Absolut. Mm. Ut i naturen. Tog de Roslagsbanan ut någonstans och så åkte de lite skidor eller gick en liten vandring eller någonting. Jättehärligt. Och här kan man då se när han är instruktör för de här hemvärnsmännen. Mm. Visserligen var ju Raoul då, han blev ju engagerad i hemvärnet. Men då skulle ju mormor också vara engagerad i någonting. Så hon blev Lotta och sen fick hon hjälpa till på ett krigssjukhus och ta hand om de här finska soldaterna som kom in med stympade ben och så vidare. Det finns ju någonting. Det finns någonting i den humanitära livssynen, att göra gott, att göra gott för andra. Och jag kan inte svara på vad det är. Men det är någonting där att man liksom, du har det bra så då kan du hjälpa någon annan. Mm. För det finns det möjlighet till. Raoul hade flyttat hemifrån, så han bodde ganska nära sin familj. De bodde på Östermansgatan, han bodde en liten bit därifrån. Kom jag hem varje morgon på frukost och då så berättade han vitt och brett om hur otroligt det var i kriget. Eller det här hade han läst och det här hade han hört. Så han var ju väldigt engagerad i vad som hände i sin omvärld. Under hela Raouls uppväxt så stod han upp emot mobbing. Detta var någonting som gjorde honom arg. Det var ett av hans ideal. Det var viktigt för honom att göra rätt. När jag pluggade som civilingenjör så en dag så knackade det på min dörr. Och det var ett grannbarn som ville ha läxhjälp i matte. Hon frågade mig om jag kunde hjälpa henne. Det gick upp för mig att inte alla hade fått samma goda möjligheter som jag själv hade fått. Detta var någonting som gjorde mig väldigt arg. Jag vill att alla barn och unga människor i Sverige ska få samma chans i livet. Samma goda chans. Jag blir genuint arg när det inte är så. Jag har gjort detta till mitt jobb. Jag startade någonting som heter Mattecentrum. Som idag ger gratis läxhjälp till alla barn i Sverige. Har du funderat på vad som finns runt omkring dig? Som gör dig förbannad och som gör dig arg. Och som ger dig en lust att förändra någonting. Vad är det runt omkring dig som du tycker är viktigt? Precis den våning som Raoul arbetade på i ett av hörnrummen ut mot Strandvägen. Under andra världskriget startade president Roosevelt i USA en krigsflyktingkommitté med syfte att rädda undan judar under de tyskockuperade länderna i Europa. Man saknade en representant i Budapest i Ungern. Och han skickar en representant till Stockholm och en till Schweiz därför att man vill ha någon från ett neutralt land. Så till den amerikanska ambassaden, 2 trappor upp i det här huset, så kommer en amerikansk man, Ivar Olsen. Via olika kontakter så möter han till slut Raoul Wallenberg som då arbetar 5 trappor upp här på Mellaneuropeiska Handelsbolaget. Raoul är ju nu en man som har rest väldigt mycket, mött människor av alla dess slag. Han kan föras i olika sammanhang, han är väldigt språkkunnig. Så han blir rekommenderad till det här uppdraget som att vara agent för krigsflyktingkommittén i Budapest. Och Raoul blir oerhört intresserad, så det tar inte lång tid för honom att tacka ja till det här uppdraget. Jag skulle vilja ta er med till en av Raoul Wallenbergs arbetsplatser, nämligen det gula huset till vänster. Det var hit han kom när han från Stockholm flög med sitt uppdrag att föra ut judar ur Ungern. När han kommer hit så inser han vidden av sitt uppdrag. Han inser också svårigheterna och han inser vad det kommer att kräva av honom. Han behöver massa olika uppfinningsrika verktyg, tekniker, sätt att vara och förhålla sig och arbeta som hjälper honom. Han inser snabbt att det är väldigt dyrt att föra ut judar, det är svårt ut ur landet. Så han bestämmer sig för att skapa skyddsboenden. Han arbetar också med skyddspass. Det har man gjort tidigare på ambassaden, men han designar nya och snygga skyddspass. De blir designade i all hast, så vad som händer är att de svenska kronorna kommer lite på fel sätt. Och när det påpekas och de frågar varför har du så bråttom, då säger han mot ondskan kan man inte ha långa beslutsvägar. Min mormor var en av de första 2 judiska flickorna som tog studenten i Ungern. Och från den tiden hade hon en väninna som hade en schwab-bakgrund. För det är väldigt många tyskättlingar finns i Ungern. Hedi hette den väninnan och de var oerhört nära vänner under alla dessa år. Och så någon gång på slutet av 30-talet var Hedi hos min mormor och sa ungefär de här jävla judarna och började säga allt möjligt om judar. Och då min mormor tittade på henne och sa men Hedi, jag är också judinna men det är någonting annat. Men det var inte någonting annat. Ja. Så han är kring 30. Ja. Och sen kommer han då till Budapest. Var snäll och bjud hem Dr. Lauer och hans fru. Det var ju hans chef. Ja, det är ju gulligt att han tänker på dem. Ja. Jag måste fastställa att hans svärföräldrar och sannolikt också ett litet barn inom familjen är döda. Mm. Kära hälsningar, Raoul. Kära mamma, jag känner mig väl rätt väl till rätta här och har mycket att göra. Tills förra veckan hade vi många bombanfall så att vi ibland måste sitta 3-4 timmar i skyddskällare. Sista veckan har vi varit fullt befriade från dessa oangelägenheter. När han arbetar här så har han ju de här skyddshusen där han installerar judar med skyddspass. De är unga, de är gamla, de är sjuka, de behöver sjukvård, de behöver skola, de behöver mat, de behöver omhändertagande på olika sätt. Och han behöver en stor organisation som han bygger med olika grupper som sköter de här olika delarna och som rapporterar till honom. Han har en fantastisk förmåga att övertyga, deala, hantera, göra avtal. Han vet vad det finns mycket livsmedel. Han säger till både regering och nazister att ni behöver mat och det kan ni få av mig om ni släpper ut ett visst antal judar ur ghetto. På dagarna sköter han sin organisation och han har 400 medarbetare. På nätterna deltar han i räddningsaktioner. 2 av mina morbröder räddades av Raoul Wallenberg och hans medarbetare. Den järnvägsstationen där man samlade judar hette Józsefváros pályaudvar. En av mina morbröder, alltså båda mina morbröder var redan i boskapsvagnen, hade ett löfte om en skyddspass. Men han fanns på medarbetarens lista så han skulle plockas ner av den här boskapsvagnen. Men då var min andra morbror också där, och den som hade löfte om en skyddspass sa: jag kommer inte utan min bror. Så då på något sätt skrivs min andra morbror också upp på den listan. Så att de plockades ner och räddades. För ungefär en vecka sedan åkte jag med tjänstebil, en Studebaker, till ett interneringsläger vid österrikiska gränsen. Kommandanten ville först inte ta emot mig, sedan gav han mig 5 minuter. Och till slut lyckades jag efter 4 timmars förhandling redan samma dag befria och låta transportera 80 människor till Budapest. Det var verkligen rörande att se dessa människor. Jag har en stab på ungefär 115 personer som arbetar mycket flitigt. Mitt eget arbete består huvudsakligen av att på dagarna ta emot en mängd människor som arbetar här och vill ha olika instruktioner. Vidare människor som ger mig viktiga underrättelser och till slut en mindre ström av särskilt obehagliga människor. För det mesta i hög ställning som har kämpat sig igenom och ibland med våld trängt in i mitt rum. Det är väldigt dramatiskt. Mycket dramatiskt. Ja. Den här prototypen av en skulptur står ju Raoul och håller den här portföljen. Och i den portföljen så kan man tänka sig att där finns alla de här skyddspassen eller livets bok. Där alla de här människorna som har fått skyddspass finns namngivna, så att han snabbt kunde verifiera vilka personer det var när han stod vid en godsvagn eller någonting annat. Det är verkligen ett sådant enkelt vapen mot ondska, kan man väl säga. Under sina heroiska insatser så hade ju Raoul väldigt många styrkor som hjälpte honom. Han var kreativ, han var modig, han var en skillad diplomat, vilket betyder att han var bra på att övertyga andra och förhandla om olika saker. Alla människor har styrkor. Ibland kan det vara svårt att se styrkorna hos sig själv. Jag har funderat på vad jag har för styrkor och kommit fram till att jag är väldigt duktig på att få min vilja igenom. Jag är duktig på att lösa problem. Och jag är också naiv, vilket jag ser som en styrka, därför att ibland när människor säger att vissa saker inte går, så tänker jag att de nog ändå går att genomföra, och så testar jag. Om du tittar på din vän som sitter bredvid dig, fundera på vad hen har för styrkor. Kanske är personen snäll, klok, karismatisk, inbjudande, analytisk. Kanske är personen påhittig. Alla människor har styrkor. Vad har den personen som sitter bredvid dig för styrkor? Kära mamma, tyvärr har jag nu mycket bråttom då vi har mycket att göra och kuriren går om några minuter. Läget är upprört och äventyrligt och min överbelastning med arbete är nästan omänsklig. Banditerna strövar omkring i staden, pryglar, torterar och skjuter människor. Bara bland min personal har jag 40 fall av misshandel och bortrövande. I det stora hela är vi emellertid vid gott mod och gläder oss åt kampen. Dag och natt hör vi kanondånet från ryssarna som närmar sig mer och mer. Allt sedan Szálasi kom har den diplomatiska verksamheten varit mycket livlig. Jag får nästan ensam representera delegationen hos alla regeringsmyndigheter. Hittills har jag ungefär 10 gånger varit hos utrikesministern, 2 gånger hos ställföreträdande ministerpresidenten, 2 gånger hos inrikesministern, 1 gång hos folkhushållningsministern. Livsmedelsbristen är stor i Budapest, men vi har i god tid skaffat oss ett bra lager. Jag har en känsla av att det efter ockupationen blir svårt att komma hem. Och jag tror att jag kan vara i Stockholm först framåt påsk. Men allt det där är framtidsmusik. Ännu vet ingen hur ockupationen kommer att gestalta sig. Min faster, min pappas syster som hade skyddspass, sa när jag frågade: varför åkte ni inte härifrån? Och då sa hon: vi kunde inte föreställa oss det som kommer att hända. vi var så integrerade, och alltså judiska familjer och andra ungerska familjer, oberoende vilken religion man hade eller vilken nationell tillhörighet man hade. Vi levde ihop, vi åkte skidor ihop, vi åkte till semester ihop, vi umgicks. Ingen av oss kunde föreställa sig att om ett par år kanske just den personen som ger upp oss. Det är den 17 januari 1945. Det är en kall men solig januaridag och Raoul Wallenberg har varit uppe tidigt. Han har mycket att göra på förmiddagen, därför att efter lunch ska han med eskort transporteras 20 mil bortom Budapest för att möta höga ryska befäl och berätta det han vill säga om arbetet i Budapest. Han besöker ambassaden. Han besöker Röda Korset, han besöker svenskhusen, de skyddade boendena. Han varnas att åka. De säger att det kan vara farligt, men han säger jag måste åka, jag har mycket att berätta för ryssarna. Bilen som han åker i, den stannar vid det här huset, i det här gathörnet. En vän till honom som åker med stiger ur och de kramar om varandra och säger adjö. Och precis när de gör det så kommer längs den här gatan här borta så kommer några ungdomar, några judiska ungdomar gående, och de skrattar högt och de är glada. Och när Raoul ser dem, då säger han till sin vän: när jag ser det här så inser jag att lite nytta har jag nog ändå gjort. Motorcykelordonanser, 4 ryska motorcykelordonanser finns på alla sidor om bilen, och han säger till sin chaufför: jag vet inte om jag är gäst eller fånge hos ryssarna, och så skrattar han lite. Men de åker iväg, de åker runt det här hörnet till vänster. Det är det sista hans vän som står på andra sidan gatan ser, den där handen som sträcks upp. Och det är det sista någon har sett av Raoul Wallenberg i frihet. Den där farfar igen. Och då tycker jag den här bilden är det absolut gulligaste. Och med det där hjärtat runt. Ja. Så det här albumet är gjort av mamma Mai, Raouls mamma. När hon förstod att han inte kommer, eller i väntan på. I väntan på. I väntan på. I väntan på. Alla kan inte göra det som Raoul gjorde, men alla kan göra något. För mig så betyder det otroligt mycket när Björn i matsalen frågade om jag ville sitta bredvid dem. Själv så tog jag och hjälpte ett barn med matteläxan, något jag sen skalade upp för att hjälpa flera. Vad har du för styrkor? Vad gör dig förbannad? Vad engagerar och driver dig? Vad kan du ta för nästa steg redan här idag för att göra världen lite bättre?